Walter Hills The Warriors kom 1979 och det är fullt troligt att det här inte var världens bästa film ens på den tiden. Men den var väldigt viktig, den var emblematisk, den betydde mycket för just min generation, för att det var ju så att gängvåldet då plötsligt dök upp i Stockholmsområdet och det kändes väldigt fascinerande att det fanns en film som tog upp den här problematiken. Jag tillhör ju de som inte tror att film är särskilt farligt att se, att film inte inspirerar till våld på något sätt, utan det är mer en reflektion av samhället. Så att jag tror att ni kan titta på i stort sett vad som helst utan särskilda skadliga verkningar. I synnerhet på The Warriors som ändå daterats på ett lite skönt sätt. Det är coola kläder, det är fantastisk musik, det är balla miljöer. Dessutom så skrev jag min uppsats på universitetet när jag läste filmvetenskap om den här filmen, och jag var extremt pretentiös och högtravande på den här tiden. Så jag gjorde någon form av galen parallell mellan Warriors och grekisk mytologi och lite, ni kan inte ens tänka vad jag skrev för någonting. I'll shove that bat up your ass and turn you into a popsicle. Come on. Hur som helst, den här håller väldigt bra tycker jag fortfarande. Det här gänget Warriors, de ska ta sig över New York, de ska tampas med baseballligan, med tjejgänget och en massa andra ligistband för att ta sig hem till Coney Island, och det hela börjar med att ett stort gängmöte går fullständigt överstyr. Because it's all our turf.